här är bästa dagen. Beskriv på vilket sätt. Ja, nu kommer ju vinna. Nu kommer ju vi vinna ligatiteln när Kim Källström kom till oss. Och ja, jag håller ju på Djurgården i Sverige, så då kan ni förstå varför jag är glad också. För att Djurgården får en ekonomisk bonus? Nej. Ja, exakt. Okej, okay, det var... De går nu också, eller? Hallå? Ja, nu skriker de i mitt öra samtidigt här. Ja, men vad tänkte du direkt när du hörde att Kim Källström var klar för Arsenal? Ja, det var ju som nästan julafton alltså. Vad är det han kommer tillföra? Det återkommer i varje. Han kommer, jag tycker så här, vi kommer utnyttja hans vänsterfot till Mertesacker, så nickar han in bollen i mål på högerkanten, vänsterkanten. Okej, okay, så det är... Och så kommer Kimpa lägga alla hörnor och frisparkar, så vinner vi ligatiteln. Kimpa kommer lägga alla hörnor, då vinner ni. Och det här, ja. var det här den bästa värvningen som... Det är bästa, Özil var väl bäst förra året. Men det här är näst bästa värvningen, för alla har snackat skit om Kimpa nu idag, och det tycker jag är dåligt. Vad är det du tycker han, vad är hans starka sidor, vad är det som gör att du gillar Kim Källström så mycket? Det är bara att kolla när han spelar i landslaget, så då ser man ju vilka passningar han gör där. Och, men när han var i Moskva och inte fick spela, som jag inte fattar att han inte fick, så gjorde de bort sig det. Så jag är nöjd att vi fick han till Arsenal. Och det har jag drömt om hur länge som helst att han ska spela. Jag har sagt det till alla mina polare. Någon gång ska han spela Arsenal, och det gör han nu. Ja, vi har lite skepsis här om att... Robin, du har aldrig drömt om att han ska spela i Arsenal. Du har aldrig tänkt tanken att Kim Källström ska spela i Arsenal. Jo, det är helt sjukt. Jag har drömt om det. Du är ju full. Det är fredagkväll. Jag är nykter. Det, jag lovar dig. Var är du från Söderberke? Du har att spela Liverpool med 2-0. Var från Söderberke? Ja, jag är från Söderberke. Nej, man är inte nykter en fredag. Du är full av ångorna i luften. Oj. Hur långt är det till Smedjebacken? Jag har ett önskemål. Kan ni ordna det åt mig? Det är svårt att svara på så här direkt på förhand. Ni som sitter i studion, om jag säger min adress i programmet, kan ni skriva era autografer och skicka det till mig? Ja, absolut. Kan ni ordna det? Det är så krångligt för sig. Jag har inte svarat. Jag är självklart. Men hur långt är det till Smedjebacken? Häng bara kvar här i luren. Det är 15 minuter till Smedjebacken, Eva. Det är lugnt. Vi går 4 klubbar. Ja, de ropar från inne från kontrollrummet att när jag säger hej så lägg bara inte på, så tar de upp din adress och sådär. Så ja, att det är klart att du får... Skulle det vara större än att Kim Källström har skrivit på för Arsenal, tycker du? Ja, det är stort. Och du har inte drömt om det också, hoppas jag. Mitt önskemål, Kimpa är ju bara 31 år. Ja. Han ska spela i Arsenal till han är 35. Sen sticker han till Djurgården igen, och då tar vi SM-guld med Djurgården med Kimpa, det sista han gör. Det är min dröm. Yeah. Ja, men nu har jag i alla fall sagt det. Jag får hoppas Kimpa lyssnar. Ja, jag hoppas jag verkligen. Ja, stort tack för att du ringde in, så får vi se ifall din nästa dröm slår in, helt enkelt. Ja, kom ihåg att inte lägga på nu. Nej, nästa dröm är att Klose kommer. Du har konstiga drömmar. Var det bra? Ja. Hej! Hej! Ja, sådär. Nu är vi drömtider också. Söderberke. Nej, det var han som var drömtider. Ja, men var det jag som verkligen... Det var den bästa dagen i hans liv. Och så var det nästan som julafton. Som återkommer. Var en gång varje år. Ja, julafton, då är det bra. Men hur kommer jag förstått i processen som gör att han... lyckas med en telefon ta sig in hit. Vem har ringt? Det är sluts. Ja, men ring P1. Ja, han ringde Cabrera sa kör och så. Ja, nej, jag respekterar. Det kanske var Cabrera. Nej, klockan. Modibo Mai.